allesammans och välkomna tillbaka hit. Idag så tänkte jag att jag skulle baka lite Halloweengodis. För det är ju inte länge till Halloween nu och då, ja, vad är väl inte roligare än att göra bort lite hemmalagat godis till barnen som kommer på dörren. Så jag har lagt fram lite ingredienser här och så får ni ju se vad jag ska göra för någonting. Det här är superlätt att laga. Så det här kan alla kan klara av det här. Så jag tycker att vi sätter igång direkt. Okej, så det första vi ska göra är minipumpor. Och då behöver du en mandarin. Och några såna här lakris. Jag vet inte vad det heter, men det är såna här gröna lakrisgrejer. Vi börjar med att skala mandarinen. Sen så är det bara att ta den här gröna pluppen och sätta i där. Då blir det en minipumpa. Jättelätt, men ändå lite sött till Halloween. Och nyttigt också. Till det nästa vi ska göra så behövs smält choklad. Den har jag redan smält. Och sen bananer. Så vi börjar med att skala en banan. Sen så skär man den i mitten. Det här är verkligen superenkelt det här också. Och sen så tar man bananen och ritar ett ansikte på den. Ska vi se. Så att det ser ut som spöken. Också superenkelt. Men nu är det så här att det är ju kanske inte alla barn som tycker det är lika kul att äta frukt till Halloween. Så vi ska göra lite godis också. Och nu ska vi laga blodiga fingrar. Hur kul som helst. Och till det så behövs marsipan, röd konditorfärg och till sist mandlar. Det är superlätt att göra det här också. Då börjar vi med att ta marsipanen. Och sen så ska vi forma den till ett finger. Lite så här ungefär. Sen så fixar vi till det lite här på ena sidan så att det ser ut som att den har blivit avsågad från kroppen. Så att den blir lite, ja, lite så här då. Och när det är gjort så doppar vi den i röd konditorfärg så det ser ut som blod. Jag bara häller lite på skärbrädan här. Så här ser den ut då. Och sen till sist så tar vi en nagel. Mandeln är nageln. Hur coola blir inte de här ett blodigt finger? Okej, så då var fingrarna gjorda. Jag tycker de är skitcoola. Men nu så går vi vidare. Nu ska vi laga mask, eller larver är det egentligen, och spindlar. Det är lite svårare, eller det är ju inte svårt det heller. Vi fortsätter. Till det så fortsätter vi med marsipanen. Och till det här så behöver vi grön konditorfärg. Och såna här lakrissnören. Och silverpärlor, eller vad det heter. Såna här tårtpynt. Då börjar vi med att skära marsipanen. Och den här ska vara grön nu, för nu, vi gör en spindel först. Så jag bara, jag hoppas att det här går, men jag kör på med lite grönt här. Det måste väl gå. Och det här, så snurrar vi den till en kula. Vi måste bara få ut färgen ordentligt i hela först här. Det var ju kanske inte så jättelätt. Vi tar lite mer färg. Sådär, nu är den grön och då snurrar vi den till en kula. Sen tar vi ett lakritssnöre, för det här ska ju bli ben nu. Och klipper upp dem, för en spindel har väl 6 ben. Och sen så ska vi på något sätt försöka trycka i dem här i bollen. Kolla vad cool den blev. Nu fattas bara ögon och då tar vi de här silverpärlorna som jag visade förut. Titta vilken cool. Så, där var spindeln. Och nu ska vi göra en larv, tänkte jag. Och då gör man egentligen på samma sätt. Ska
Ska vi se, vi ska ha 2 gröna bollar och så ska vi ha 3 vita. Sen så ska vi bara sätta ihop den här larven. Och då tar vi varannan så här. Men nu behöver den ju ha de där hornen som en larv har. Och då tar vi och använder lakritssnöret igen. Jag tror jag vill att det här ska vara huvud, för det var lite större. Så blev larven. Okej, så det sista vi ska göra nu, det är nästan samma som bananerna, fast vi ska ha såna här meränger. Heter i alla fall på norska, jag vet inte vad det heter på svenska, men vi kallar det för meränger. Och då ska det se ut som spöken det här också. Så vi tar en... Fan vad små de var, jag trodde de skulle vara större. Nej. Ja. Vi får använda de här små. Och så ska vi ha smält choklad. Så tar man en sån här. Och så ritar man ansikt på dem. Som vi gjorde precis samma som på bananerna. De blev inte så himla snygga. Jag trodde egentligen att de skulle vara större, de här marängerna. För då hade det blivit jättekult. De här blev ganska fula. Så där hörni, det var allt jag hade för den här gången. Ni kan jättegärna testa ut det här själva. För det är ju kul att ge ut hemmalagat godis. Eller om ni ska ha någon halloweenfest så är det ju... lite roligt och inte bara bjuda på godis som man har köpt, men också lite sån här coolt annorlunda godis. Ja, men det var det jag hade för den här gången. Jag hoppas att ni får en jätterolig Halloween. Så ses vi i min nästa video. Hej då!